together, they some cuddle, they work together, now the back of better. Give a bunch of cookies to remember, but don't run away. Producent för BT Nyheter idag är Julia Julin Karlsson och jag heter Alma Fogenäs. Tillbaka till Jörgen och Hanna. Stod runt omkring och pekade och skrattade medan andra försökte för... Någonting stod ju uppenbarligen inte rätt till. En stor och kraftig man gick precis bakom presidenten. Har du någon som helst förståelse för att de tar ett beslut och lägger ner en ganska lågt belagd förskola ändå? Ja, det har jag delvis. Men jag tycker det kanske lite fler på... skapa illusioner som ser ut som att jag kan läsa dina tankar och påverka ditt beteende, så är ju Morgan i mitt tycke med att vara främsta dramaturgiker och skådespelare. Han kan klart. Har du en uppkörning? Vi jobbar med att köra det. För att man ska få oss helt roligt. Fiender är tråkigt med Veronica Maggio. Och vi ska tillbaka till Henrik Olssons frukostdejt med sin namne, i alla fall förnamns... mässigt då, Henrik. Men Fexeus är efternamnet, mästermanipulatören och illusionisten. Nej. Nej, varför har du inte varit på skolan idag? För att du hade Henrik och nu kände att det var viktigare att sitta hemma och jobba på en uppgift än att få på lektionen. Var du gästebokare kan du berätta, eller är det inte klart? Jo. Det är det du gör nu. Ja, men vi har ju helt pågått. Mustiga Mauri. Mat. Killen kommer imorgon och sen så... Ja, nu till en nyhet som i första hand rör våra lite yngre lyssnare. Idag är det återinvigning. Fortsätter med sjukvård för Karolinska universitetssjukhuset med verksamhet. Såna har ingen minsta omfattning av varsin för vårdanställda. Från 600 tjänster till hälften. Sjukhusdirektören ska 266 tjänster på det här skrivet. Varslet har tidigare vållat stor oro bland flera personalgrupper på sjukhuset. Vissa har varit oroliga för patientsäkerheten. Märsta centrum ska bli tryggare och mer attraktivt. Det är syftet med en samarbetsförening som kommunägda Sigtuna hem bildar tillsammans med två andra fastighetsbolag. Arbetsmodellen som ska användas kommer från USA och bygger på att trygghetsskapa. I got it.
lite grann. Det där var lite väl nära. Jag tänkte att du skulle inte läsa tidigare. Jag vet inte. Det låg jättenära. Det var också det jag hade Det var fan hållning.